Ja, nu är vi försenade. Det är vi inte. Och, varför då? Vi är jätteförsenade för det var någon som skulle platta håret. Alltid med. Jag har blivit krulligt nu när hon gick ut i regnet. Här. Ja, det kunde nog räckt ut med röva innan liksom. Det ska ju regna ut två timmar till. Vad ska vi göra nu då? Börja platta då. Har du använt sån Gore-Tex då i plattångerna? Ja, det har jag. Det är nytt. Vi ska av på Håkan Hellström. Det kommer bli så roligt det. Jag tänkte, ska vi hämta Sofia och Christian först? Det skulle bli roligt, men nu vet jag inte riktigt. Nej, men det är ju inte roligare att platta håret än att åka på en konsert. Ja, så är det hela livet. Kvinnor, det är inte många saker man kan ha dem till, tyvärr. Men så är det. Nej, men vi har ju massor. Vad jag fick? Mycket. Sitta eller mer. Vi är nu framme hos Sofia och Christian här. Och här har vi världens plattaste hår. Här har vi en bruten näsa. Sofia? Ja, är här. Här kommer hon. Anna, där. Vill hon ha öl eller vin? Hon tar en öl. Ja. Hon tar en öl. Okej, då får du lite vin. Det kommer ju finns grepp på bönor. Jag tycker nog att den ser ut. Det är klart. Alltså den ska i grillen, tänker jag. Anders, släng den i grillen. Mäter han temperaturen? Kamera. Mäter han stämning? Är det den du gör med i sovrummet? Nej, jag tycker han är... Nej, jag är så jätteglad. Nu är vi här igen. Kontroll på vägen och bara blir törstig då. Åka buss i 10 minuter. Där vill man kissa och göra rätt för sig. Nej, jag bajsade inte, men jag kissade. Det säger du. Om inte du slutar filma så vill jag ta den och kasta den. Filma rumporna på tjejerna nu. Nu är det väl gubbe. Vad sa du? Rätt på gubbe. Stairway to heaven, men det är inte idag då, det är någon så här hälsning som kommer.